Ska vi nudda? Bara nej, nej, nej. Är det brasa? Ah, nej, det är lite längre fram. Då. I could see this through. I could wait another night. One more night, one more night. I could fight it through. Till the darkness turns to light. One more night, one more night. Say it's gonna be okay. Cause this winter is so long, feels like it's haunting me. Say there's gonna be a change. Cause I feel like I'm just holding on to yesterday. But if I wait till the summer, oh.
vi har ju inte sagt. Jag brukar ju alltid prata. Du har varit lite det senaste året. Ja. Jag tror nog inte att någon kan gissa var vi är hen. Nej. Jag har aldrig varit här förut. Jag är Nej. Inte på denna plats, men jag var här. Nej, vi var där borta. Där borta. Jag jo. Tror det blir smoked korv. Ja, det blir det. Surprise, surprise, men vi är i Läxbybergen. Bra träning. Går den röda leden igen. Och vi har även Pers syster med oss idag, Mimmo. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Och vi har druckit lite kaffe och sånt där. Och haft det mysigt och trevligt här. Och Per till och med tog upp vårt tält, men nu har de tagit ner det igen. Och nu grillar vi lite korv. Och vi har den 18 april. Mm. Och det är varmt, varmt och gott. Och skärtorsdag. Skärtorsdag är det också, ja. Precis. Här håller vi nu på och grillar marstrandare. Ja, marsstrandare. Väldigt fyndigt namn på en korv. Mm. Det luktar gott, ja. Ja. Och det är ganska, eller det är lugnt och skönt här. Mm.